Hejsan, välkomna till Sankt Mikaels hörna. Vilken helg vi har varit med om. Vilka dramatiska händelser. Ofattbara i vissa fall att ta till sig. Men glädjefullt, vilken fest det har varit. Jag tänker på en sak, jag tänker att på det här ordspråket en bild säger mer än 1000 ord. Och ibland stämmer det nog. Man behöver en bild i berättandet så att det inte bara blir ord, utan bilden hjälper till. Det blir ett instrument för att förstå vad man pratar om. Jag har med mig några bilder, tavlor, ikoner här, som jag tänkte som illustrera det vi har varit med om. Den första är den här, som den tar vi en annan gång, den tar vi när vi talar om rättrådighet. Utan den här. Sista måltiden, förtidsdagen. Där sitter de samlade. Vi kan tänka att vi är med här på ett hörn. Vi sitter här bakom, är med på detta som händer. Jesus talar om för dem, en av er ska förråda mig. Det blir genast en trygg stämning. Och den som till slut lämnar sällskapet är ju Judas. Han vandrar ut i mörkret. Och jag tänker för mig själv, vad kände Judas innerst inne? Han visste vad han skulle göra. Han lämnar sina vänner. På ett plan kan man säga att han lämnar kyrkan och vandrar ut i sitt mörker. Frågan är, vandrar han någonsin in i ljusets värld igen? Eller förblir Judas för alltid i mörkret? Det kan man fråga sig. Här instiftar ju Jesus nattvarden, det nya förbundet, genom hans blod på korset. Skötestad. Och sen har vi långfredagen, korsfästelsen. Där hänger offerlammet, Guds offerlamm. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Guds lamm som borttager världens synd, hänger där. Och när jag tittar på denna, där på sidan, där står en romersk officer. Det berättas om detta i evangelierna. När han tittar upp på Jesus som hänger där, så säger han, enligt evangelierna, han måste ha varit en rättfärdig man. Eller han måste ha varit Guds son. Och då tänker jag, vad tänkte denna romerska officer när han sen till slut gick hem? Vad har han varit med? Varför korsfäster den romerska ockupationsmakten en rättfärdig man? Frågor som kanske rullar runt i hans huvud. Eftersom han uttalar de orden. Han kan se på Jesus att han måste ha varit en rättfärdig man. Ändå är han med och avrättar denna rättfärdiga man. Det är inte första gången det händer. Inte sista gången heller. Att man avrättar rättfärdiga, oskyldiga människor. Där hänger han på korset för vår skull. För din skull, för min skull. Det tackar vi för. Vi måste vara evigt tacksamma över korset. Och då har vi kyrkans största högtidsdag. Jesu uppståndelse från de döda. Ofattbart egentligen att ta till sig. Vi får tro på det. Vad vittnena säger om det. Jesus själv säger ju till Thomas bland annat. Saliga de som inte har sett. Inte har varit med här.
men de tror ändå på detta. Att man har varit död och ändå kommer tillbaka till livet igen. Denna handling är inte bara för Jesus själv, utan Jesus har med denna händelse också öppnat upp för oss det eviga livet. Porten in i himmelriket. Att även vi en dag ska uppstå från de döda. Som sagt, svårt att ta till sig. Men vi får tro på det. Att hoppas på det. Ha förtröstan i detta. Detta är sant, det de beskriver i Nya Testamentet, i evangelierna och epistlarna. Uppståndelsen, kyrkans största högtidsdag. Jesus har uppstått. Livet har segrat. Det är väl någonting att också vara tacksam för. Och det budskapet, det ska vi fortsätta som kyrka att föra ut, förkunna, undervisa om, samtala om. Jag hoppas att ni har haft en jättefin påskhelg, vad ni än har gjort, om ni har varit i kyrkans gudstjänster eller gjort någonting annat. Nu går vi vidare, nu lever vi i påsktiden, nu går vi vidare med dessa glädjenyheter, detta evangelium, glada nyheter. Nu lever vi på det och går vidare. Jag önskar er Guds rika välsignelse. Tack för idag.